Zombie apocalypse. Boom boom. Välkommen till en ny video. Idag ska vi testa birthday cake. Assistent. Candy Can Sparkling Birthday Cake. Vi har testat tre stycken andra ifrån denna serien. Om ni kan minnas det. Gjorde den bland annat på stranden. För något år sedan. Den har legat i kylen typ ett år. Har den gått ut? Nej, 2024 i mars. Mm. Men den luktar rätt okej. Den luktar... Den luktar alltså... Vad heter det? Det är strössel. Den luktar strössel. Ja, men den luktar också sött. Jag provar det först. Stängt upp hela mig. Vattenmelon. Ja. Rutten vattenmelon. Rutten. Har du smakat rutten vattenmelon? Nej, men det, jag vet ju hur det luktar. Bättre? Ja, och det smakar som det luktar. Alltså den är helt okej. Den är inte så äcklig som de tidigare. Den smakar väldigt, väldigt utspädd saft. Extremt utspädd saft. Den smakar lite melon faktiskt. Men den smakar sån här... Light jordgubbe. Ja, jag sitter, ja. Men det var inte alls mycket smak. Men det var inte så äckligt som det brukar vara med röda bär. Jag vet inte varför den heter Sparkling Birthday Cake. För jag kan säga att den smakar inte så som jag kunde tänka mig birthday cake. Som man har smakat andra i kakor, godis och sånt. Jag tror det skulle smaka kakor. Jag tror det skulle smaka tårta. Mm. Alltså den är inte äcklig. Konstigt nog, den är inte äcklig. Jag tycker det. Jag skulle säga att snarare säga att få vara röda bär. Som ändå skulle tolka att det, även om det inte är röda bär så är namnet på smaken. Som lyckas helt okej. Det är som en fun light. Smakar som en fun light. Det är inte jättegott men den är inte så. Det är zero sugar. Så. Ja, för mig får den en trea. För mig får den en tvåa. Ja. Och då tre, boom, boom, boom. Tre lagom smällar. Okej, det var det. Detta var alltså Sparkling Birthday Cake. Candy Can. Don't eat it, drink it. Och med det sagt, vad säger vi? Prenumerera, tumma upp videon. Sprid kärlek. Skriv en kommentar. Skriv en kommentar. Och ha det bäst. Ha det bäst. Hej hej. Hej hej.